Helt bra, Rexrock igen. Jag har precis duschat och jag äter frukost nu. Sommarfrukost. Just. Så sist jag var här i januari, i fredags, så hjälpte jag min mamma att jag frälst saft. Eller hur? Om ni ser det här, finns det kvar. Jag kanske nu vad jag äter, jag ser. Det är som macka med sallad och tomater och gurka. Ägg. Här. Mina mediciner så var det jag brukar, om jag tabletter här. De är så här, då har jag. Och yoghurt. Ja, just. Jag gör alltid äta. Jag passar på att jag vloggar till inte min mamma är på duschar. Så här, den här vloggen kommer bli enkel titel. Ja, just. Så att när jag var liten så jag alltid så här. Om man tänker här, om man tänker nu, är att så att när jag var liten så har jag har inte fel flera år. Det har ju jag har varit till mig år sedan med. Jag säger att men då jag var liten så har jag åkt olika sätt, både slalomskidor. Sen jag var liten så åkte jag slalom. Jag åkte längd, jag var äldre. Och nu har jag gått snöskor från 2020, 2019 och förra året och året faktiskt. Men det har varit en av de här grejerna, titeln faktiskt. Och det är nämligen, om jag rör tillbaka bandet till 2007 så lärde jag mig att åka slalomskidor faktiskt. Och det är faktiskt sant. För att jag fick lära mig det av min pappa. Det var inte så lätt heller, men det var väldigt kul. Vad gör det? Jag tycker att det är om det. Faktiskt. Faktiskt. Och det är nog såhär. Titeln är om det. Victoria lärde sig att åka slalomskidor. Jag var 10 år gammal. I sin dialog. Här kanske det är en. Kanske. Det är min medicindosa. Ja, det är så. Ja, du har sett. Vad är det egentligen? Nu tar jag IFlux som jag använder när jag är här. Nu är jag ny. Och nästa vlogg är inte om slalom dock, utan du är helt annat. Vloggar du? Ja. Men jag äter samtidigt. Vloggdrottningen! Jag äter samtidigt. Ja. Du tar munnen stängd bara. Annars är det inte trevligt för dina följare. Nästa vlogg är om gröt att göra. Faktiskt. För när jag gick på agvarar så att jag är mycket mörkigt gröt. Mamma. Mm. Serverar man mörkigt gröt någon gång hemma? Ja. Jag säger att om talar om det är nästa vlogg faktiskt om det. Faktiskt. När Victoria och Tindra gick var på aggården så åt de, så nu, jag åt ibland. Då blir det. När Victoria och Tindra gick var på aggården så åt de mannagrisk gröt någon gång ibland, ungefär så. Ungefär så. Att jag gjorde när jag gick var på aggården i alla fall.
när Victoria och Tindra gick kvar på aggården så käkade de mörkelsgröt. Ungefär så. Ni får mörker sig nästa vlogg. De har också lite nya vloggar, tänker jag. Bara härifrån, men också hemma hos mig. Och vi får se om jag gör vloggar på Grekland. Vi får se om vi har modemet eller om det finns wifi där. Och kanske om det finns modem, eller modem så, utan om vi som jag har modem är det helt fel. Till torp, så vi åker vlogg därifrån. Kanske, va? Vi ska ta modem. Grekland vet jag inte. Nej, men då kommer det säkert en ny vlogg på campingen i så fall. Om vi har, vi ska ha med oss igen när jag modemet, så kommer jag en till vlogg därifrån. Så missa den här vloggen i så fall. Och jag ska ut nu på onsdag faktiskt och kommer hem på söndagen faktiskt. Så missa den vloggen i så fall. Då blir jag den här gröten. Kanske. Men det har varit imorgon. Det var en ytterligare vlogg faktiskt. Så missade den där vloggen heller. Och det är inte om gröten i alla fall. Det blir helt annat. Just, och det är kanske om research eller om jump yard. Kanske. Just. Eller den andra gamla. Airhop. Så missade den där vloggen i alla fall. Men ni ser att det blir frukost nu. Och minns inte åka ännu, precis, så åker jag vid halv ungefär, tror jag det blir. För vi brukar alltid vara där innan där. Vi brukar vara där innan 11, för att prick 11 så börjar gudstjänsten. Så missa den här vloggen. Och missa inte alla vloggarna som kommer härnäst. Och kommer nya vloggar på Tinder också. Både på Stockholm men också Håkanströmskonserten. Just, och så kommer vi ha en till vlogg med henne också. Och kanske, jag vet jag, om det är personalen kanske, vill jag säga. Så det blir en del vloggar i alla fall. Och kanske med familjen kanske. Men nästa gång när jag är här igen, då sitter jag på min vloggkamera och gör den här regeringsgrejen. Och just, Victoria ska reagera på sig själv när hon är liten. Så missar den där vloggen. Så ha en riktig helg dag nu och sköt om er. Vi ses. Det är som bara...